Ni har säkert hört talas om legenden om Bigfoot, den stora, håriga, apliknande varelsen med enorma fötter som lurar i skogen och förmodligen är ute efter lite människokött. Hur som helst ska vi idag köra Bigfoot här i Roblox som är ett överlevnadsspel, så låt oss sätta igång! Okej, okay, vi är nu inne i spelet och vi är på jägarlaget. Som jag förstått det så finns det två lag, Bigfoot och jägarna. Bigfoot vill mörda jägarna, jägarna vill mörda Bigfoot. Men såklart är Bigfoot större, farligare och har mer liv. Och så finns det lite så här saker omkring, typ fällor och så här förstoringsglas och allt möjligt kul. Vänta, vi ska se om vi kan plocka upp fällan. Så, okej. Okay. Så vi ska använda oss av de här olika verktygen antagligen för att då besegra Bigfoot innan han besegrar oss. Jag menar, det är väl tanken det. Och sen finns det en massa annat. Detta Bigfoot Energy. Okej. Okay. Det finns mycket konstiga saker i den här skogen. Men det ska inte jag ifrågasätta. Utan vi ska ut nu på jakt här i skogen. Det är lite obehagligt. Vi borde egentligen hålla ihop med våra vänner. Jag menar, vi är jättemånga fler människor. Däremot är Bigfoot på språng. Och han vill ju såklart käka upp oss. Så vi måste vara aningen försiktiga. Men hörni, kolla in den här skogen va? Alltså det känns som att man är typ i Sverige och bara springer runt i skogen och plockar bär och grejer. Men idag ska vi inte plocka efter bär utan vi ska plocka efter en jättevarelse som vill äta upp varenda liten människa han kan komma åt. Så jag hoppas att vi ska överleva. Här är lite mer som Bigfoot Energy. Jag undrar om det är han som ska ta den. För det känns som att det är så. Ah, ja. Här har vi ett vattendrag och så leder upp till det tornet. Och där verkar vara någon sorts lift som åker. Så jag tänker att jag ska klättra upp dit och kika och nu... Nu vart det väldigt mörkt. Tror att vi har Neomeister här, tjenare. Vi tänder lampan tänker jag och så kanske vi kan se lite bättre. Det är fortfarande väldigt mörkt här, men här uppe har vi då dit vi skulle. Det är också en liten picknickbänk här. Vänta, ska vi sätta upp fällan? Vi kan ju sätta upp den här. Vänta. Neo? Jag hörde... Hallå? Jag är säker på att jag hörde något. Vänta, vänta. Kan vi ta trackern? Jag hörde typ något som röt här borta. Jag har ingen... Vänta, där borta! Jag tror att Bigfoot är något där borta, hörru. Jag vet inte om jag vågar gå fram. Vi kan ta oss en liten titt. I värsta fall kan vi springa bort till liften och försöka fly där med. För jag tror inte Bigfoot får plats i liften. Jag menar, han är förmodligen ganska stor. Eller hon. Det beror väl på. Vänta lite. Är Bigfoot där borta nu? Vänta. Där borta. Okej. Det är så här mitt i mörkt nu. Okej. Vänta. Vart? Wow. Ser ni det där? Det är en enorm apvarelse. Det där är Bigfoot. Vilken bjässe. Kom igen Donny, skjut honom! Åh nej, kommer rakt mot, nej jag ramlar! Det där var där, jag liksom flydde precis med skinnet i behåll liksom. Okej, han har bara 200 liv kvar, det här går bra, vi liksom omringar honom, yes! Hörru, det blir Bigfoot kött i middag! Hunters win, Bigfoot is dead. Bra jobbat. Runda två. Vi är en jägare och nu kan vi ta lite andra saker om vi vill. Till exempel ett förstoringsglas. All right, jag vet inte riktigt vad vi ska komma det till. Kanske för att så här, kolla på spåren. Okej, så man kan se om det är Bigfoots spår eller om det är våra spår. Alltså den låter inte så jättebra ändå. Jag menar, om Bigfoot har varit någonstans, då har man antagligen honom. Och så ser man när han liksom kommer fram med en klo mot den. Men bandage, det kan vara användbart. Så vi tar det och så sticker vi ut på en upptäcktsfärd här i skogen igen. Det är synd om jag inte kan ta den här motorcykeln eller krossen liksom. För det hade varit nice att liksom bara köra iväg. Men jag sticker tillbaka till det där tornet tänker jag. För jag vill åka in den linbanan nu. Och denna runda verkar som att Filip är Bigfoot. Så... jag tror att vi är inne... Oh, vänta, där är han ju! Vänta, va? Okej. Chilla. Han är redan här och vi är bara tre personer. Okej, nu är det kört. Nu är det verkligen kört. Hur sjutton ska vi fly härifrån? Och det har stampat typ så alla ramlar. Han är ute efter mig! Fille, nej! In i huset. Vänta, kan han ta sig igenom? Jag vet inte. Det känns som att han typ sitter fast nu. Yes, han kan inte ta sig igenom liksom... fönstren! Nej! Jösses, snälla Bigfoot, snälla. Vi förlorade.
Okej, okay. Snyggt jobbat dock av Fille. Och nu är vi ett spöke. Och vi har typ en glider, okej. Väldigt intressant spel det här. Jag försöker fortfarande liksom lära mig alla så här tekniker och mekaniker och sånt. Men det här är coolt, man kan vara ett spöke och flyga runt på banan. Intressant, hörni, vi måste springa tillbaka dock till Bigfoot. Och så ska vi se vad det är som håller på att hända. För jag gissar att det är en stor fight mellan alla människor och Bigfoot just nu. Super. Och sen hoppar vi, ja, vi missade den där kärran nu. Men vi kan så här, hopp, och så flyger vi. Woo! Det är typ Fortnite fast mitt i ett överlevnadsspel. Hur skumt är inte det här? Och här har vi typ en hydda. Oh, all right, intressant. Jag gillar att vi liksom kan smyga runt här och kika som spöken. Frågan är också om människor kan se oss eller om vi bara är som spöken för dem. Vi kan ju kolla här borta, det verkar som att... Okej, det var bara en laggrad, jag trodde att det var människor. Här borta, kolla! Tjenare! Kommer han bry sig om oss? Nej, eller? Jag vet inte, nej, han verkar inte se oss. Så vi spöken, vi är helt osynliga. Ah, hur coolt är inte det? Vi kan bara smyga runt och kika er på nu. Och där borta har jag Bigfoot, okej. Okay. Jag tror att Bigfoot dog precis, vänta. Oh, kolla hörni, här! Åh, kolla. Det är fight här mellan en människa och Bigfoot. Och där, wow. Och där vann människorna. Åh, okej. Tyvärr förlorade jag, men det där var riktigt nära. Vi överlevde 1 minut och 30 sekunder. Okej. Runda 3, och denna gång köper vi ett shotgun, tänker jag. För nu har jag lite pengar att spendera. Och 25 mer damage, varför inte liksom? Vi bara satsar allt nu för att besegra Bigfoot. Och så tar vi med oss, nu ska vi se. Vad ska vi ta egentligen? Det finns så mycket att välja på. Jag tänker att jag vill kika, allt typ taget redan. Jag vill ha en fälla helst, men det verkar inte som att vi kommer få det. Ja, vi tar bandage, så. Och sen får vi se om vi hittar något annat på vägen, kanske. Oh! Här hade jag kunnat tänka mig att man sätter sig och fiskar typ på sommaren. Jag menar, så länge inte Bigfoot är här i skogen hade det varit ganska mysigt ändå att bara sitta här. Blum! Åh, vänta. Vi använder vår radar. Det är coolt om man har lite såhär Bigfoot-radar. Jag vet inte riktigt vad den skannar efter, om det är hans hår, kanske hur stor han är, eller om det är hans fötter. Jag menar, det låter ganska logiskt ändå att skanna efter Bigfoots enorma fötter. Eller typ vibrationer i marken, för han kan ju typ stampa så alla i området ramlar omkull. Så jag menar, det låter som... Vänta, nu är han ganska nära här. Känns så... Okej. Bam. Wow, vänta, va? Han slängde en stor stock nu. Okej. Jag har ganska mycket skada på han ensam nu, så det är bra. Men vi har också andra spelare här. Vänta, nu måste jag reloada, tror jag. Kommer bron falla nu eller? Känns som att Bigfoot kommer rasa hela bron. Kom igen hörni, vi kämpar tillsammans. Jag ska se om det finns något bra här. Okej, det var bara massa annat saker där. Kom igen, han är halvvägs nere. Yes. Alltså det här shotgunet, det var jättebra. Jag undrar om jag får behålla det ifall jag överlever. Eller om det är så att jag förlorar det. Yes, kom igen, bam. Åh, oh, nice. Nu får jag göra en sån här mantel av Bigfoot päls. Han har tagit ett dopp här, blums. Drönare? Ja, tack! Och extra liv, varför inte vi köper på liksom? Och så tar vi med en fälla och så sticker vi ut då på jakt efter Bigfoot. Då kör vi dagens kommentar då, som kommer från Kelvin Samuelsson och hans bror som skriver: Duno, för jag och min lillebror kör dagens kommentar, vi har kollat på det jättelänge. PS, jag och min lillebror älskar din kanal. Hörrni, tack så mycket, och det är klart nu får bli dagens kommentar. Hoppas ni har en fantastisk dag. Nu ska vi se hur det går med den här Bigfoot-snubben. Det verkar som att jakten är igång. Jag tror att det är där borta nästan. Vi tar och kör iväg med en drönare då. Wow. Kolla in det här. Okej, vänta, här borta är det. Kolla. Åh. Vi ser liksom en person fighta ensam. Det är ZNC. Nej. Stackaren, han kommer bli mördad. What? Vi såg precis han blev mördad av Bigfoot via en drönare. Okej, vi måste komma efter honom. Okej, hörni, kom. Det är hitåt. Jag kan använda tracken också. Han är rakt fram, tror jag. För där borta var ZNC. Ah, det här är helt galet. Okej, jag tror att han är där borta. Jag tar en till titt med drönaren. Det var bara för cool liksom. Att flyga runt så här. Frågan är bara vart nu... Vänta, jag hör här borta. Nej. Batteriet dog på drönaren. Och jag såg precis någon annan bli mördad. Okej. Vi liksom faller i siffror just nu. Det är så här färre och färre överlevare. Och vi är typ utspridda i skogen, vilket inte är så bra. Här borta ligger... Vänta, där borta igen. Men det ligger något här inne också. Vad är det här för något? Ett flare gun. Okej. Okay. Vi kan väl använda den för att liksom hämta hit alla andra. Sådär.
nu borde alla se att vi är här, förmodligen. Och så skjuter vi på Bigfoot. Kom igen. Åh, okej. Vänta. Oh, han mördade en till person. Okej, tre personer har dött hittills och vi är bara sex personer kvar. Så en tredjedel är redan mördade. Och nu kommer han mot oss. Spring, hörni. Kom igen, in här i springan. Okej, det är bra man kan liksom gömma sig i husen typ. För Bigfoot får knappt plats. Åh, wow, wow. Ser ni? Han får bara plats genom dörren. Och då kan man enkelt bara smita ut här. Nej, i springan liksom. Så han har ingen chans att ta en. Det känns som Bigfoot är ute efter mig nu. För det är så här, så fort han ser mig, då vill han checka upp mig. Så jag tänker att, ja, det verkar vara en tittare som är Bigfoot. Vilket är ganska kul och spännande. Vänta, här är ju så att se. Du är ett spöke. Så man kan se spökena. Intressant. All right. Man får svar på frågorna nu. Det är liksom mycket att lära sig i nya spel. Vilket är kul ändå. Och nu... Ah! Där blev vi tagna. Okej. Okay. Och där dog Bigfoot. Vi var så nära. Åh. Oh. Typ så har vi blivit tagna i slutet där. Okej, hörni. Vi avslutar med en runda som Bigfoot då. Och här verkar vara vår grotta. Det ligger kött. Vi kan bara checka upp köttet. Okej. Okay. Vi kan springa. Okej, okay, man kan stampa. Hur man nu gör det. Vänta. Okej, okay, man kan... Ja, man kan skrika. Och nu ser de mig säkert. Det var säkert det jag gjorde. Och sen kan man också stampa. Med Q, okej. Okay. Nice, då har jag koll på mina saker. Men nu ligger jag illa till här. För alla köttbitar som då är människor. De vet säkert vad jag är nu. För att de såg när jag skrek så där. Och något jag också lägger märke till är att fotspåren jag lägger ut. De tar bort gräset också. Alltså, detaljerna i det här spelet är helt galet. Det ser så bra ut. Men hörni, jag funderar på en sak. Om vi nu ska försöka checka upp massa människor. Då borde vi försöka ta en i taget, eller i alla fall små grupper i taget. För jag tror nämligen att det blir ganska farligt att attackera en stor grupp. För de är så himla bredda och de har så mycket liv och grejer. Så ja, undvik samlade trupper, attackera de som är ensamma. Och sen stenbumlingar och sånt kan man... Ah, man kan plocka upp dem! Ah, det är så coolt! Oh, oh, människa, människa! Okej, okay. Hej! Oh, yes! Yes, det är Filip. Tjena hörru, alltid kul att se dig. Nu ska du bli min mat, din lilla grabb. Ah, kom hit. Åh, oh, det ligger kött här också, vänta, va? Vad är det här för något? Det ligger, åh, oh, nice. All right, jag vet inte vad det är bra för. Men nu kan vi i alla fall springa här. Och förmodligen, åh, oh, nej, åh, oh, nej, yes. Okej, okay. Förmodligen attackera, Fille, yes, nej. Okej, det är svårt där. Men nu har vi en till person här, ah, kom igen. Sådär, så kom igen. Q, bam, yes, stampa dem så att de faller omkull. Yes, det här går bra. Kom igen, yes, en person har blivit slaktad hittills. Vi ska få lite fler köttbitar i magen, tänker jag. Och nu kan jag också ta såna här facklor och grejer. Wow, alltså jag kan typ kasta lite vad jag vill. Det är ganska coolt, Fille, du tror inte att du ska fly från mig, va? Ja, yes. Okej, jag måste sticka och äta, hörni. Jag måste sticka och äta kött här. För annars kommer jag typ bli helt förstörd. Jag vet inte om det hjälper på något sätt, men kanske... Förhoppningsvis. Ja, jag får bli livet lite grann. Nej. Så det är inte en person här. Åh, vänta, det är ett spöke. Men här är en person. Okej. Okay. Aj. Nu tar jag mycket skada här. Och så kastar stenen. Åh, det är sätt. Okej. Nu dricker du illa till här. Bam. Yes. Välta omkull honom. Nu du. Jag mår lite liv, men det har du också. Så jag kan säkert äta upp det. Yes. Huh. Det här går ju bra. Det här är vi en till person. All right. Förlåt hörru, jag vet att du är en tittare för du har min tröja, men jag måste tyvärr döda dig. Ah, sådär. Oh. Vet du vad hände precis? Okej. Jag vet inte vad 17 det där var. De använde en bomb på mig eller något. Okej, nu ska vi se. Hiya! Bam! Yes! Okej. Kom igen. De är så himla snabba de här människorna. Sådär. Okej, och nu är det dag också, så alla kommer se mig direkt här. Ja, det här är inte bra. Fem människor, eller jägare, dödade, fyra kvar. Jag vet inte hur det här kommer gå. Jag måste hitta en kötthög, tänker jag, för jag måste käka mat. Annars så tror jag nämligen att vi kommer förlora, vilket inte känns så bra. Oh, några sitter vid min fiskebänk här. Kolla. Det är två personer och de bara väntar på att jag ska komma springande. Nu kommer vi. Yes. Hiya! Bam! Det är så kul att man välter omkull då med att stampa. All right. Nu ska vi se till så att vi tar och... Yes, får ena. Och sen försöker den här personen klättra upp i ett träd. Nej. Lilla gumman, du ska inte göra det, hörru. Ah, kom igen. Yes, sådär. Det är två personer kvar. Vi har 4 minuter på oss. Och jag tror att det här kan bli en vinst för Mr. Bigfoot. Det ser ut som att båda två väntar i tornen just nu. Okej.
Så jag säger, jag ska bara dit. Frågan är, kommer de fly direkt då med ziplinen eller något sånt? För jag tänker, vänta, där bort är någon. De skulle ju liksom kunna springa iväg med den. Men nu ska vi se här, vi har en person. Åh, oh, de skjuter på mig. Nej, jag ska springa fram när som helst nu. Yes, okej, okay, nu springer vi. Yes, och sen ska vi stampa så fort vi är här. Bam, yes, all right, Eric Dragon, du är körd, hör du. Yep, jag ska checka upp dig. Sådär. En person kvar. Oh, okej. Okay. Där uppe är de, okej. Okay. Oh, de började skjuta så hörde jag dem. Hade inte de gjort det, då hade inte jag kunnat hitta dem, ärligt talat. Så det var ju ganska dåligt val det där. Men jag förstår att de vill skjuta mig liksom, för de måste ju döda mig för att vinna. Annars vet jag inte om det blir lika eller inte. Men om båda lagen har överlevt, då borde det bli lika logiskt sett. Förstås, nu ska vi se här om vi kan få dem att ramla ner. Åh, oh, de sticker! Okej, okay, kom hit lilla människa! Jag gillar att alla spöket och bitar med. Bam! Yes, glitterkatt! Nu ska det bli min sista lilla målbit, eller måltid för dagen här. Det ska bli en god liten kvällsmiddag. Åh, sådär! Yes! Bigfoot wins! All hunters are dead! Så vi lyckades alltså vinna som Bigfoot. Ja, hörni, så kan det alltså gå här i Roblox Bigfoot. Väldigt spännande spel. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Gjorde ni det så får ni jättegärna lämna en like nedanför. Och glöm inte också att prenumerera på kanalen och också på ringklockan så ni inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi imorgon i nästa. Hejdå! Woo!